Din bil är utrustad med en automatiskt reglerad klimatanläggning för optimal komfort. När du aktiverar autoläget kan systemet reglera temperatur, fläkthastighet, luftfördelning i kupén och luftrecirkulation för att bibehålla en behaglig miljö och försäkra god visibilitet. I automatläget finns tre lägen: Auto, Soft och Fast. Tryck på knappen om du vill aktivera autoläget. Systemet optimeras nu utifrån de yttre förhållandena för att uppnå den valda komfortnivån. Tryck på Auto-knappen och tryck sedan på den igen längst ned för att starta softläget. Systemet når gradvis och diskret den önskade komfortnivån. Tryck på Auto-knappen och tryck sedan på den igen högst upp för att starta fastläget. Systemet ökar luftflödet i kupén för att optimera komforten för passagerarna i baksätet. I autoläget sätter systemet på och stänger av luftkonditioneringen automatiskt. Tryck på knappen om du vill aktivera eller stänga av klimatanläggningen manuellt. Skjut kontrollen uppåt, nedåt för att öka, minska fläkthastigheten. Om du vill ändra luftfördelningen i kupén, tryck på den här knappen tills du når önskad luftfördelning. Om du vill ändra temperaturen på förarsidan, flytta kontrollen uppåt eller nedåt. Och använd den här kontrollen för att ändra temperaturen på passagerarsidan. Med hjälp av lägets synkronisering kan du välja att justera temperaturen för höger och vänster del av kupén samtidigt. Tryck på Synk för att aktivera eller stänga av synkroniseringsfunktionen. Obs! Om du ändrar någon av dessa inställningar stängs autoläget av. Tryck på Auto igen för att aktivera funktionen på nytt. Om det finns imma eller frost på rutorna trycker du på denna knapp för att aktivera klarsiktfunktionen. Vindrutan, bakrutan, de främre sidorutorna samt ytterbackspeglarna immas snabbt av. Klimatanläggningen och bakrutedefrosten aktiveras automatiskt. Om du vill stänga av fri siktfunktionen, tryck på den här knappen igen eller tryck på Auto-knappen. Tryck på denna knapp för att aktivera eller stänga av bakrutans defroster och avimningsfunktion. Använd knappen Max AC för att sätta den reglerade klimatanläggningen på full effekt. Slutligen, för att undvika förorenad luft att komma in i kupén, till exempel vid trafikstockningar, aktiverar din bil funktionen för luftrecirkulation automatiskt, beroende på luftkvaliteten utanför. Ventilationen körs sedan i en sluten krets. Du kan givetvis aktivera den här funktionen manuellt när du vill genom att trycka på den här knappen. Den inbyggda indikeringen tänds för att bekräfta aktivering. Observera, om den här funktionen används under lång tid kan imma uppstå. Vi rekommenderar att du återgår till autoläget så fort luftrecirkulation inte längre behövs. Om du vill stänga av hela den reglerade klimatanläggningen, tryck på knappen tills du når läget off. Obs! Ekoläget kan begränsa klimatanläggningens effektivitet för att minska strömförbrukningen. Varje gång motorn startas använder den reglerade klimatanläggningen samma inställningar som den hade när motorn senast stängdes av.